Jag såg en intervju med någon kompis på tv och en sån typisk fråga, då kom jag på att den där frågan får man jämt. Har du hittat hem nu? Och det är helt patetiskt alltså. Vad trodde man att man skulle komma någonstans? Så skulle man vara där och det var perfekt. Hur du? Det blir konstigt. Men jag är ganska pragmatisk här. Det här är mitt hem. Men det är ju inte någon slags slutstation. Det är bara när man dör som det är man har det. Annars kommer man väl hålla på att undersöka och liksom testa och rasa ner och rasa upp.